Hej, jag är Tobias Elving och är musiklärare vid Kronoby Medborgarinstitut. Och idag har jag med mig, ja vem? Jag heter Elin Blomqvist och jobbar för finlandssvenska idrott. Vad brukar du göra när du ställer dig första gången inför en ny grupp? Det andra första jag tänker på gör jag innan jag ställer mig framför gruppen. Jag planerar noggrant vad jag ska göra och hur jag ska göra mina övergångar. Och så har jag alltid S i rockärmen. Vad kan det där S vara som du har i rockärmen? S i rockärmen kan ju vara den där övningen som du vet att alltid funkar, som ingen kanske kräver någon extra utrustning eller någonting. Som du har att ta till när tiden har gått lite för snabbt. Mm. Eller när en övning eller en uppgift eller en aktivitet inte alls funkar. Och ungefär hur länge brukar det ta dig för att lära känna en grupp om du har en ny grupp framför dig? Det beror kanske på gruppen och deltagarnas ålder. Är det barn? De är ganska lätta. Där är du ganska snabbt känna barnen. Men är det vuxna eller äldre så kanske du aldrig lär känna dem. Du kanske bara träffar dem någon gång. Och det fick jag också.